Hej allesammans, välkomna till en ny vlogg. Jag är på väg till Kumla. Jag ska träffa en tjejkompis. Vi ska umgås och ha det kul hela den här. Från idag tills på söndag då. Jag åkte från Stockholm. Jag är i Hallsberg just nu. Och ja, ni kan få se själva. Där är Hallsberg då, som ni ser. Station. Inte så mycket intressant, men ja, det är typ det. Så jag kommer väl få se mycket. Jag kommer filma den här vloggen. Jag vet inte, vi får se. Och jag är jättetrött. Men det är ju alltid så. Who gives a shit liksom. Men vi ses lite senare när vi är generellt framme i Kumla. Så ha det. Oj, fan vad den inte fokuserar. Fokuserar. Ja, då allesammans. Nu är jag i Kumla. Jag har ingen aning om vad jag ska nu. Men jag måste bara vänta tills min tjejkompis har svarat. Eller hon kanske har svarat. Nej, det har hon inte. Jag har inte fått någonting här än. Så, ja. Vi kan ju väl gå lite, tänkte jag. Ja. Ingen aning vad jag ska ens dock. Ja, det är så jävla lerigt överallt, alltså, men gud. Men i alla fall, vi får se också hur mycket jag kommer filma idag. Idag så tror jag inte, för klockan är ganska mycket, så vi får se hur mycket jag kommer filma. Men stay tuned. Vi ses lite senare. Ha det. Hej allesammans. Ja, idag så har vi varit på bio. Vi kollade på Maze Runner 3. Asgrym, eller hur? Ja. Ja, det var faktiskt jättebra. Och vi har faktiskt gjort klättar. Jag snodde hans. Jag kan visa er det här. Jag snodde hans. Det var mycket bättre än kolla min. Så här, det här var hennes gäng från början. Ja. Så tog hon min. Jag tänkte att man skulle ha liksom förut en Anton, men det var inte riktigt så. Så min blev tydligen snyggare, så hon tog den istället. Ja, och sen när hon hällde på florsocker, då började man all mycket som bara allting förstördes. Dock så måste jag ha lite mer sirap på den där, för att min är väldigt, väldigt torr. Ja. Så att du kan hämta till mig. Från början. Ja, kolla. Typ. Alltså bara häller på. Så mycket. Man ska ju ta så här sakta liksom. Men ja. Nej, här kör vi all in liksom. Ja, det ska vara all in, det ska vara gott. Men vi syns lite senare. Ha en trevlig kväll. Men nu ska vi hejdå, nu ska vi äta och kolla på film. Ciao. Hej allesammans. Nu är vi i Örebro. Kan man gå här? Nej, kan man inte. Eller? Nej, det går inte. Så vi måste gå upp där och så här. Nej. Nej, vi gick. Ska vi verkligen gå igenom det? Det ser jättefel ut. Ja, okej då. Ja. Får vi säga att vi gick lite fel bara. Det är det. Det är inte så här, det är väldigt skumt ut. Väldigt. Att gena på sådana här ställen. Ja. Det är ungefär som att gå slalom typ. Jag vill få en mandra, jag vill bara ta en påse och bara springa iväg. Gör inte det. Kom ihåg det, barn. Gör inte det. För det är dumt. Det är inte bra. Det är inte bra. Ja, de har det. Fort. Ja. Kanske ta på vägen sen. Men då. Loppis! Vadå? Loppis är i kyrka. Ja. Jo, det är loppis inne i kyrkan. Loppis, om någon vill gå på loppis. Det finns där inne. Så inte. Va? Det var loppis här. Någon går han på kolla.
inte alls skämmer ut sig. Nej, folk undrar med fem man pratar med. Ja, men typ, jag pratar med en kamera liksom. Men det är också det, folk är inte vana att folk pratar med en kamera så här. Ja, på Italien, du får ingen reaktion. Ja, Italien. Ja, det är bra att man inte har någon reaktion alls. Det är taget. Ja, ballonger. Ja, nybakade precis. Wienerbröd munkar där inne om du vill ha. Kom till Örebro. Vi letar efter en sån här inredningsgrej till man lägger upp texter på väggen. Krämaren. Vad sa du? Krämaren. Krämaren, centrum. Ja. Åh, oh, har de shop, shop här? Shop. Shop. Ja, jag bara, vadå shop? Ska jag shoppa? Jag ska shoppa lite. Vi kan kolla där uppe. Vi ser. Om det finns någonting. Om det finns någonting. Vill jag inte hitta någonting. Så ja, det är synd. Jag önskar att vi hittade det där skitet. Men ja, ja, det gör det. Stockholm visste mer än här. Nähä, vad står det här? This kitchen is so dancing. Åh, oh, fett. Vad tycker du om dem? Mm. Kom ihåg, tofflor allihopsammans, köp dem på Hemtex. Vi är inte sponsrade, så kom ihåg det. Ja, tumma upp den här videon allesammans, så får ni den här figuren. Du vill ha en ny kudde. Vantar, 99 spänn. Jag tänker inte ta trapporna. Definitivt inte. Tänker du tävla med mig? Tänker du tävla? Yes, ja! Fuck, helvete. Då går vi till Claes Olsson den här gången. Får vi se om vi hittar någonting här då. Vi har någon tur, ja. Om vi har någon tur. Jag tänkte säga det. Nej, det där är hushållspapper. Jag vill ha trådlösa hörlurar. Och det ska man hit. Ja, woo. Så du alltså, hur ser den ut? Fräsch. Snygg. Matchar din hår. Stil. Ja. Ja, du. Ja, du. Det var jag. Ja, du. Men den är ju mer snyggare på något sätt. Den är väl cool. Den ska köpas. Ja. Den köper du. Ja. Rulltrappan funkar inte. Nu ska vi hit. Va? Tävlar du nu igen? Tävlings... Ja, du vann. Jag förlorade. Så. Tyvärr. Det här påminner lite som vanligt. Ja. Då... Fast jag gillar inte kvar. Vi är fan på plan 3. Vad fan är... Ja, vi är på plan 3 här. Det är på fel ställe. Ska vi in hit? Hopp, hopp. Då är vi på Gina. Är så populärt det här? Ja, de här är så populära. Det är det. Tjena! Kolla, det är hur många som är. Jag hade en sån, jag skulle inte gett bort den. Hade du en sån? Mm. Fan, ska du ge den till mig? Men då umgicks vi inte förr. Eller så köper jag en till mig nu då. Och så bara, här, varsågod, giveaway. Jag vet inte om man ska ha den här. Den är ganska snygg ändå. Jenna, vad tycker du? Jenna. Vad tycker du om det här? Kan du filma? Okej, men... Vad tycker ni? Visst är den skitsnygg?
Ska det passa? Mm-hmm. Kul, passar skitbra. Ska du ta det? Så, den köper vi. Så kommer vi köpa den här. Just do it, nothing. Nu kör vi. Bye! Hej allesammans, nu sitter vi ska checka på Halla. Vad heter det? Hallas. Hellas. Hellas heter det här stället. Och ja. Hon har ju ätit här. Men det har inte jag. Så jag vet inte vad det finns. Jag ska läsa lite vad det finns. Jag ska köpa en fler. Ja, kycklingfilé. Hur är du excited för att äta här på Hellas? Supertaggad. Det är skitgod mat. Så det ja, det är bra. Jag har väldigt grekisk stuk här. Fint. Så jag väntar på vår dricka som kommer. Och efter det... Snart. Vill bara chilla. Tills vår mat kommer. Ja, det har du. Chililimen är... Ja, det kommer vara lika flesta. Okej, nu har maten kommit. Så här ser min mat ut då. Oxfilé med nötfärs, bispett, medium, potatis som ni ser, ris, så lite sallad, ja. Sen här har vi, jag tror det här är vit, tzatziki tror jag det här är. Ingen aning vad det här är för sås, men det är någonting. Sen har vi någonting här, ingen aning heller vad det är. Det här ser skitgod ut faktiskt. Det här är hennes maträtt. Ser också jävligt gott ut. Hon tog kycklingsfett. Eller? Ja, nej, jag tror att det var spett, så det är inget spett, det är bara problem. Okej. Ja. Så, nu ska vi hugga in. Vi ska bara ta bild på det här. Hej allesammans, vi är tillbaka igen. Ja. Och vi hittar faktiskt inte det du ville ha, eller hur? Nej. Nej. Så, nu så ska vi väl bara... chilla, kolla på film och dricka lite cola, lösviktsgodis typ, eller typ det här godis. Jag vet. Och så ska vi umgås med lilla Teddyosa tänkte jag säga. Det är fan... med Nallis här så att hon inte känner sig ensam. Och ja. Så ska jag redigera den här videon också. Men vi ses imorgon. Men nu tänker jag redigera den här. Så får vi se helt enkelt. Så. Ha det. Och ta hand om er. Puss och kram. Love you guys. Somebody's dying over there. Ja. Har du bästa i samma sak. Kärlek och respekt alltså. Fy fan. Ha det. Peace.